Tjena, välkomna ska du vara till en väldigt speciell vlogg. Vilket är att vi kommer, jag blir det som jag själv, kommer att avslöja den stora händelsen som jag har pratat om de två senaste vloggarna. Jag ska försöka ta det kortfattat, men det är väldigt stor grej så att jag kommer kanske bli väldigt mycket att prata om ändå. I slutet på förra året i oktober då, så blev vi kontaktade av ett tyskt tv-bolag. De ville att vi skulle vara med i deras projekt som de skulle starta. Och vi trodde först att detta var ett skämt. Och tänkte, ja visst, eller hur? Tysk tv-bolag vill ha med ett av våra, visa ett av våra utredningar som vi har gjort i det här. Men jag blev kontaktad på telefon ifrån en tjej som heter Sara. Så hon började prata om det här. Då först förstod jag att det här är seriöst. Och då vill de intervjua. Nu var det bara jag som var med på den här intervjun, som inte vi fick inte samlat ihop allihop. Och det är ett helt nytt startat projekt om det paranormala. Och det inslaget som de ville ha med oss, det var från den utredningen vi gjorde upp i Lödöse, Gallibacken. Ni som har följt oss på kanalen länge kommer säkert fatta vad jag menar. Ni som är nya prenumeranter hoppas jag har sett den, annars bör jag bara gå in och kolla. För de tyckte att det var skithäftigt att se alla kattbollar, allting som bara gick helt bananas. Och sen vi körde med Kinecten uppe i Motrena och man ser folk hänger där uppe. Och folk har ju blivit hängda uppe och avrättade. Och just med den här figuren som man ser nacken så här hänger ner. Och nacken är knäckt på den. Det tyckte de var riktigt häftigt. Så de kontaktade mig igen. Vi hade ett väldigt intressant samtal på Roommates, heter den appen. Där ett medium hade kollat på den här videon. Hon förstod inte svenska någonting. Men hon förstod ju några runt omkring vad som hände. Och vi kände oss ju iakttagna där uppe av någonting. Både alltså morsan och jag, vilket vi fick bekräftelse på att där vi kände att det var någonting. Var det verkligen någonting också? Och likadant med dem som hängde i träna, att det var energier som hängde i träna. Och hon fick en känsla av att de som blivit avrättade har bara blivit nedkastade i marken och de har bara täppt över det. Och när hon berättade det där så fick jag rysningarna så att det där stämmer. För de som blir avrättade ligger fortfarande kvar i marken där under. Och då blir det både som oj! Ja, så kan man lugnt säga. Så att vi, lilla UGHS på 686-687 prenumeranter var uppe nu, kommer vara med i ett tyskt tv-program med ett inslag från Lönnöse. Och vi kommer vara först ut i det här projektet i den här första säsongen och ska göra. Vilket känns riktigt häftigt. Så detta har varit på gång ända sedan i slutet på oktober. Och vi har inte kunnat säga någonting överdrivet mycket till någon med tanke på att vi hade, alltså jag skrev på kontrakt för oss allihop egentligen, att vi har tystnadsplikt. Vi äger rättigheterna till våran video. Och det gör vi i 8 eller 10 år, tror jag vi gör. Och jag för mig att programmet kommer heta Paranormal X-Files eller någonting sånt. Och idag så är det ju fredag den 16. Så det är ju dag det här sker, att det kommer visas på tv. Så ungefär 8 eller 9 någonting tror jag kommer sändas. Men jag har fått en länk som jag kommer lägga i beskrivningen. Så ni kan gå in och titta på det efterhand. Det kommer även vi göra, för att nu när ni ser det här så är det ju lördag den 17. Så att det ska vara riktigt häftigt att se hur man får till allt det här.
De gjorde ju även en intervju med mig. När jag satt och berättade vad som hände uppe och vi upplevde allting sånt. Och de skulle ändra bakgrunden på mig och sånt. Det ska bli riktigt häftigt att se hur de har gjort det där. Och TV-bolaget, det är inget litet bolag. Det är inte liksom Günthers TV eller någonting sånt, utan detta är TLC. Det kanske många reagerar, wow, TLC är väldigt stort. Exakt. Så att där kommer vi vara med först ut. Sen kommer ett annat, vad jag har fått höra från dem, ett annat spökjägarteam kommer också vara med i det här, men jag låter det vara osagt tills de här går ut med information själv om det här. För de är under samma kontaktbasis som vi är, vi får inte säga någonting förrän det börjar bli aktuellt. Men det som är riktigt häftigt är att vi kommer före dem som visas i det här. Så att de här kommer kanske vara med i fjärde, femte avsnittet eller någonting sånt, för jag fattar det som vi kommer vara först ut som sagt, vilket är skithäftigt. Så det har varit väldigt svårt att hålla tyst om det här. Men nu när det kommer visas ikväll så får vi ju berätta om det som du har visats när ni har tittat på det här. Så det ska bli riktigt häftigt. Vi har varit skitspännande för det här. Och vi har även sagt att vi har väntat på någonting för att vi ska kunna göra något annan ting. Vi ska få betalt en liten summa för att vi är med i det här projektet och i TV-programmet. De pengarna kommer vi investera i att göra en väldigt speciell utredning på ett väldigt känt ställe. Vi hoppas bara få med mer folk och köra ett samarbete för att göra så häftig utredning som möjligt. Så det ska bli intressant. Vi återkommer lite mer om det när det blir aktuellt. Säsong 4 är på gång. Förhoppningsvis så kommer vi göra första utredningen på säsong 4 nästa lördag om allting klaffar. Och då kommer vi även presentera våra nya provmedlem. Det mediet som vi snackade om med morsan och i förra vlogen. Så det ska bli riktigt häftigt att se vad vi kan få fram där. Och det är så att det ska bli riktigt kul och häftigt att ta med honom. För jag satt där som sagt på prov och han har verkligen överbevisat att det finns någonting där i den rastlokalen som har gjort två utredningar på. Så att ja. Men med det här så inte jag så mycket att säga egentligen. Jag ska preppa lite och så jag ska snart iväg till jobbet. Och ska jobba natt. Så det är bara två. Det är bara idag om jag jobbar på det bussbolaget jag jobbar på nu i över 1,5 år. Sen kommer jag byta bussbolag. För jag känner att jag behöver lite miljöbyte. Så får man se när man får tid att göra vloggar och allting sånt. Men det ska säkert lösa sig. Men ni ska vara stort tack för att ni tittar på det här. Jag hoppas verkligen att ni tycker att det är skithäftigt att få följa med oss på det här. Och även se det här TV-programmet. Det ska bli riktigt häftigt att se det själv. Och jag ska även se om jag kan få spara det på något sätt så att vi har det för oss själva. Men med det här så säger jag, ha en fortsatt trevlig, ja du vet vad jag vill säga, morgon, middag, kväll. Och även en trevlig helg. Så ses vi snart igen, vet du. Tjena!